Vi får ge Tom pension, vi får ge Tom pension, vi kan ju inte ha han kvar. Han skriver så konstiga svar när vi löser korsord. Som om omslag i köket skulle bli fosig, hallå, tjena moss, lägg av. Sorry Tom, vi kan tyvärr inte ha dig kvar här i stan. Vi får skicka Tom till Boda, Tom till Boda, vi kan ju inte ha han här. Han är till för stort besvär när vi löser korsord. Misstag borde kunna förlåtas, men det kan ju inte gälla här. Du är till för stort besvär när vi löser korsord. Så vi måste ge Tom pension, vi får ge Tom pension, vi kan ju inte ha han kvar. Han skriver så konstiga svar när vi löser korsord.